Maziar. För mig, du betyder otroligt mycket. Och du är min livspartner, du är min bästa vän. Du är den jag vill göra familj med återigen. Fatima är nog världens mest godhjärtade människa. Hon brinner för alla som ligger henne nära hjärtat. Och det finns ingen ond i henne överhuvudtaget. Och det kommer från hennes föräldrar, för de är också väldigt, väldigt godhjärtade. Jag älskar allt med dig egentligen. Jag har inget ont att säga om dig överhuvudtaget. Du tänker alltid på oss. Du tänker aldrig på dig själv bara. Du vill alltid vårat bästa och du tänker alltid på våran framtid. Varje gång du lägger din hand på min axel, varje gång du lägger din hand på mitt lår, så får jag alltid gåshud fastän jag inte säger det till dig. Şeyleri muhafaza buyursun inşallah. Ve diyoruz ki Allahu Teala Hazretlerinin emri şerifiyle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesiyle 101 lira mihri müeccel ve aralarında anlaşmış olduğunuz mihri müeccel ile helalla ve kocala aldın, kabul ettin mi? Aldım, kabul ettim. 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 Aldın, kabul ettin mi? Aldın, kabul ettim. Biz de şahitlerin huzurunda nikahımızı kıydık. Torunları ellerinize almaya nasip eylesin inşallah diyoruz. Sağ olun, var olun. Herkes hayırlı olsun inşallah. Fatima, min kärlek, mitt liv, du är allt jag har. Jag älskar dig oerhört mycket. Du är den finaste människan som jag någonsin har träffat. Jag älskar dig från hela mitt hjärta och jag hoppas verkligen att vi lever lyckliga alla dagar som kommer att komma. Från torrt till torrt, från vått till torrt, överallt. Vi ska vara med varandra, vi ska hålla varandras hand. Vi ska krama varandra, vi ska älska varandra, vi ska ha massa barn och vi ska ha ett lyckligt liv. För mig är du den enda och jag älskar dig så mycket så du anar inte.
خیلی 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 عاشقتم عشق من دنیای من عمر من جون من نفسم خیلی دوست دارم.